Nej, ni har inte sagt någonting sånt till mig. Nej, men jag har inte fått något sånt brev, jag vet ju det. Ni måste ge mig några extra dagar, så är det. Ska jag gå ut och bli våldtagen om nätterna? Är du glad då? Allvarligt, alltså, jag ska ha pengar av dig. Jag ska ha 400 spänn av dig. Men nya! Du vet vem Christer Korsbäck är, va? Nej, det vet jag inte. Man fuckar inte med honom. Bara så du vet vem du har att göra med. Jävla fitta, jag ska klippa dig. Ska du klippa mig? Jag vet fint var du bor. Finns det plats för en till, eller? Har du snuten efter det? Vad hände då? Allt sket sig på en gång. Mamma dog, jag skilde mig, torskade jobbet. Är det någon som har dött, eller? Det är hans dotter som gifte sig med en skattmas. Gräv en skuldsanering, då. Det står inte idiot i min panna, eller hur? Nej. Det var 9 lax från början. Du skyller mig 50 lax, fattar du nu? Du ska ta Tommys plats och du ska göra hans grejer. Ja, men jag kan inte för att jag är lyst. Jag kommer inte ge dig någon femma. Då har du välja på det här eller så skickar jag upp dig på stritan för att betala med fittan. Du får välja själv.